Nu kommer den definitivt sista låten och den är skriven på en sängkant till ett tänkt barn någon gång. Den heter Mera värd än guld. Var jättetyst så här. Innan du somnar. Jag nästan viskade den. Men sen så blev det så här. För Petra, hon började liksom, hon var trött på de där tysta låtarna, så hon ville kötta istället. Hur låter det när man köttar på en cello, Petra? This is hardcore. Sen hängde resten på. Du är med.